Det är börjar också väl. Vi kort av först 5 minuter. Pressar väl väl. Fick en game press att rycka. Men så tog det ner tempo och tog det faktiskt inte ur det snart och gjorde några bästa fejler. Men så bytte jag dock ner natur och få så ett mål en halvlek som jag plockat snack. Och vi får ändå i halvleken och se att här att vi måste hålla fram för tempo att det distin och spela kött där. Hoppelt och vi kommer så igång vi en målet rätt och här var så alla distin under kontroll till för egentligen. Här får att sista målet och punkterade snork. Det är snedåt. Jag har spelat för och faktiskt inte löj. Jag är nära vi flår för. Jag är inte nära vi ape att skåra det starttryck. Men det tar jag inte. Så det är en dålig känsla. Att äntligen få tro mål igen just. Det är upp nyår. Vi har varit väl vid ankrade styr. Vi har varit rävliga rynkjur ankrade styr. Men allt jag har var så mycket urslut värre vid Örn Leon att vi är väl vi än. Det är inte så länge efter som vi faktiskt borde ha värre allt jag vet att vi har tappat oss i väster och vi har tappat Jönas Gers. Så vi rönnar en gång, kvar då, tre en hars. Sen ska nog en gång nästa svingen och så sista. Ha just nu.